Så välkommen till Anders Wallensten från Folkhälsomyndigheten. Om vi då tittar på läget i Sverige, hur skulle du beskriva läget just nu? Ja, vi ser ett ökande antal fall fortsatt och vi vet att det finns samhällsspridning, åtminstone i Stockholmstrakten och kanske på några andra ställen. Så att det är det skedet vi är i nu och vi kan ju förvänta oss att det kommer fortsätta öka. Men vi vill ju, inte minst med de åtgärder som har vidtagits med, jag tänker på den här minskningen av begränsning av möten som är över 500 deltagare och också det här att man har tagit bort karensdagen så att folk kan vara hemma. Den här typen av åtgärder hoppas vi ska ha effekt på att bromsa den här utvecklingen. Ja, det är exempel på åtgärder som man driver igenom i Sverige. Men tittar vi på våra grannländer, och det får vi ju nästan ta och göra i det här läget, så ser vi då Danmark som stänger gränsen. Vi ser Norge som nästan gör det också. Vi ser flera andra länder som gör det också. Skulle du säga att det här är överdrivna reaktioner eller kommer vi snart att vara där också? Alltså det här går ju tvärt emot vad WHO har sagt under hela den här Världshälsoorganisationen under hela den här epidemin och under alla epidemier, att man, det är inte något man rekommenderar att stänga gränser och minska handel och liknande, för det kan få andra konsekvenser. Men det är klart att man ska göra vad man kan för att stoppa smittspridningen. Men det vi vill fokusera på här i Sverige är det vi vet kommer vara effektivt. Och kanske det verkar som att det är mindre drastiska åtgärder, men å andra sidan så är det här kanske en lång tid vi ska ha framför oss med det här viruset. Det gäller att ha uthållighet, det gäller att sätta in åtgärder vid rätt tidpunkt. Nu blir det ju indirekt att vi får stängda gränser här av att alla andra stänger sina gränser, men det är inte en åtgärd vi har föreslagit. Men eftersom det är en stor diskussion kring just det här med att stänga gränserna, vad är det som gör att ni menar att det inte är effektivt? Nej, men det är klart att i viss mån kan man ju minska risken att någon kommer in med smittan och så vidare. Men det blir ju mindre relevant när smittan finns i de flesta länder. Då är det ju mer en fråga om att ha riktigt bra åtgärder i respektive land. Att alla tar ansvar för att stanna hemma om man är sjuk. Att folk vet om att de inte ska föra smittan vidare. För i slutändan handlar det här om att det är en smitta som sprids från en människa till en annan. Vi kan alla hjälpa till att stoppa den utvecklingen genom att minska risken att vi för över smittan till någon annan om vi har drabbats. Vad skulle du själv säga? Alla pratar ju om ett möjligt vaccin. Hur långt ifrån sånt är vi idag? Ja, vaccin tror jag inte man ska räkna med att det kommer inom närmsta åren skulle jag säga. Det är en lång utveckling, det ska testas, det ska vara säkert. Något som kanske däremot kan komma lite snabbare är någon form av medicinsk behandling vid allvarliga tillstånd. Där tror jag att det går snabbare att i studier få fram vad som kan fungera av kanske mediciner som redan finns. Jag vet att sådana försök pågår. Men vad ska man då tänka då? Nu är det helg till exempel. På helg kanske man umgås över generationsgränserna. Man hälsar på sina gamla föräldrar eller mormor och morfar. Hur tänker ni? Nej, men jag tänker så här, och vi tänker så här, att friska människor som möter varandra är ju inget problem. Jag tycker inte att det handlar om att man ska minska alla aktiviteter eller stänga ner fotbollsträningar för friska barn. Det handlar om att de som är sjuka ska vara hemma och att de som tillhör riskgruppen för allvarlig sjukdom, det vill säga de som är äldre från 60 uppåt, men framförallt de allra högsta åldersgrupperna, ska ta ett steg tillbaka, inte ha så mycket sociala kontakter, undvika folksamlingar. Och vi kan också hjälpa till genom att inte hälsa på våra gamla. Absolut inte om vi har symptom. Det är där vi gör nytta. Inte att barn som ska spela fotboll eller liknande inte kan göra det trots att de är friska. Den åtgärden är ju meningslös. Utan det handlar ju om att fokusera på rätt saker. Och det är att skydda de äldre. Och att vi alla hjälps åt att stanna hemma om vi är sjuka. Vid minsta symptom ska man säga, för den är lurig den här, att även milda symptom kan vara coronavirus. Vilket också är bra. Om man nu skulle drabbas så är det för de allra flesta en väldigt mild sjukdom. När man då såg nu när Danmark då stängde gränsen så fanns det de då som arbetar med sånt här som du själv som talar om det här som ett politiskt beslut. Hur ser du på det? Ja, nej, om de säger det själva så får man ju tro det. För att vi kan inte heller se, som jag pratat om, att av smittskyddsskäl att det är det viktigaste. Inte minst eftersom Världshälsoorganisationen säger att det inte är det. Mm. Utan det är andra åtgärder. Vi har tyckt att det här med att stoppa större möten för att minska rörligheten av folk tvärs över landet i en viss utsträckning har varit vettigt. Men vi har ju än så länge inte tagit så drastiska åtgärder. Vi ska inte stänga dörrar.
hindrar för att man behöver göra mer. Men däremot i nuläget är det viktiga att vi alla hjälps åt. Sprid inte smittan vidare om du är sjuk och skydda de gamla. Det här när UD då nu ger rekommendationen att man inte ska resa överhuvudtaget utomlands utom när det anses vara nödvändigt. Hur ser ni på det? Jag ser väl det mycket som en konsekvens av att alla länder stänger eller många länder stänger gränser eller försvårar resande. Om du åker utomlands nu kanske du inte vet om du kan ta dig hem igen på ett vettigt sätt. Och då är det såklart inte lämpligt att resa utomlands av den anledningen. Så det handlar nog inte så mycket om smittan utan att det är en så svår överblickbar framtid om man sticker ut och reser, att man kanske inte vet om man blir fast helt enkelt. Då kommer vi in på de här med resebolagen och som följd av det här så ställer ju flera av de stora resebolagen i varje fall in alla sina resor. Nej, det får ju stora konsekvenser alla de här besluten och man ska ju komma ihåg då att den här smittan gissningsvis kommer finnas med oss ett tag framöver. Så att om man väl stänger så är det ju oklart när man ska kunna öppna igen också. För att så länge smittan finns kvar runt om i världen finns ju möjligheten att den kommer tillbaka. Och det måste man ju komma ihåg också om man vidtar såna här åtgärder. Att man måste inse att tänka sig för när ska man då lätta på det här och i vilken situation och hur ska det gå till. Så att man måste tänka i förväg också. Och i den situation som vi lever i nu så är det ju väldigt många som blir experter, om man säger så, eller utger sig för att vara det. Finns det, tycker du, en del sprids saker som inte stämmer överhuvudtaget? Jo, men så är det ju. Alltså, dels så finns det ju såklart, det här är ju något som berör oss alla, jag kan verkligen förstå det. Det engagerar, man vill hjälpa till, man vill ju stoppa den här smittspridningen och det finns såklart olika vägar framåt. Det vi fokuserar på vår myndighet är ju att verkligen bedöma vetenskapen och den praktiska erfarenheten från andra länder och liknande för att göra kloka beslut i rätt tid. Det är klart att man kan tänka sig andra sätt att göra det här på, men vi vill verkligen försöka hålla oss fast vid de typer av åtgärder vi verkligen tror på. Och jag kan förstå att andra har andra åsikter och man ser att olika länder gör olika, så att det är inte konstigt. Men vi vill hävda att det är viktigt att man inte tar för långtgående beslut som kan få negativa konsekvenser. Till exempel att barn inte får vara ute och motionera och röra sig eller liknande. Och det är inte bra heller för i längden eller för folkhälsan om det här nu blir långvarigt. Förstås, det finns ju mer att tänka. Tack så mycket Anders för att du ville komma hit. Jag vet att det är bråda dagar för dig och dina kollegor, men vi är väldigt tacksamma för att du ville komma hit och berätta mer för oss.